Det är väl Holmstig och det är Börjesson. Börjesson gör sin vana tro och kommer att bli till Gadre med sin mikra. Och det är frågan om klarar kanske ett par meter där framme i ledningen. Frida Börjesson gentemot Caroline Holmstig. Holmstig ligger på bra, men har tappat den 2-3 billängden ner på sin andra plats mot Frida Börjesson. Börjesson har lugnt och fint på kanten där och så är det bara att veta. Alexandra E.